Det som har varit roligast har ju varit att man tar fram någonting och så den här idén som bara var någon slags frö och så till att det faktiskt finns ute på marknaden, det är fantastiskt roligt tycker jag. Vi kollade partikelstorleken. Då visste vi att vi hade en bra teknik. Sen visste vi absolut inte om det här skulle räcka till att kommersialisera det. Det hade vi ingen aning om då. Från början så får man ju tänka, då var det ju, ja men vad kul. För när man håller på att doktorera, då vill man ju publicera. Och då kändes det som att, ja men vad bra, vi kan få fram en bra artikel. Så kändes det. Att med den här kicken, liksom, att ja men det är något nytt och unikt. Och det är något som vi själva har kommit på. De egenskaperna som man behöver, tror jag, för att göra den här resan inom ta fram en produkt inom medicinteknik, det är tålmodig skulle jag vilja säga. Alltså i princip så är det ju 10 år från att vi hade något rejält bolag och lite forskningsresultat till att produkten faktiskt kom ut på ett dentalimplantat. Och det är fullt normalt inom medicinteknik, men det hade vi nog inte riktigt klart för oss från början. Så tålmodighet skulle jag vilja säga. Tekniken är ju absolut inte färdigutvecklad bara för att man har en bra grundidé. Optimera den, man måste få den att funka industriellt. Mitt bästa råd till den som funderar på ett kommersialiserat forskningsresultat, det är att man ska fundera själv på vilken roll ska jag ha i bolaget om man nu vill bilda ett bolag. Hur tänker jag mig, hur involverad ska jag vara? Och sen så är det också, man måste tänka, löser jag ett konkret problem? Du kan ha ett jättebra forskningsresultat, men finns det en marknad för det? Finns det ett sug efter den här innovationen? Och naturligtvis, vara tålmodig ska jag tillägga också. Inte tro att man kan, att det här kommer komma ut på marknaden nästa år, utan vara tålmodig. Det gäller nog vilken bransch som helst egentligen.